finns nämligen första hjälpen av diverse slag. Jag har haft hjälp av en redaktors syster som kom till Bottenholm. Väldigt närkär för dem. Men det är ju otroligt stort land och det var ju det som slog mig. Jag heter Mathilde, jag är distriktschef. Mm. Mm. Ni är inte stationerade här utan ni kommer att visa tider och sånt där. Och vi bedriver också Center för krigs- och kulturskadade.